rasist! Och nu vet jag vad ni unga människor tänker. Ni känner glädje över att äntligen få se och höra Peter Wahlbeck. Men jag är inte Peter Wahlbeck. Jag heter Adolf Hitler. Jag är rikskansler i det ärofyllda tredje riket. Om jag inte hade varit rikskansler så tror jag att jag hade jobbat som träslöjdslärare. Trä-Hitler. Det här är ett så vackert smeknamn. Det är varje medborgares plikt att vara politiskt korrekt. Därför kallar jag mig inte längre rasist, utan föredrar ordet särartshumanist. Jag känner en väldigt stor glädje över att komma till denna vackra stad Malmö. Ni ska känna stolthet över hur ni med egen kraft tillsammans löser judefrågan. Jag brukar få lite mer applåd. Det är lugnt, jag är van vid att bomba. Jag tog mig till Malmö med SJ. Det var en resa som allt igenom, på alla punkter, var en fullgod resa. Om man ska transportera judar! När jag ser SJs personal så ser jag bara undermänniskor. De känner ingen ära, sätter ingen heder i att utföra ett väl gott arbete. Dessa parasiter till undermänniskor har ingen stolthet när de går till sitt arbete. För att de vet att varje dag kommer att vara ett nederlag för arbetsmoralen. Löv på spåren, signalfel. Har jag inte rätt, gott folk? Rätt. Och vad är grejen med SJ Prio? Om jag färdas 1000 mil så kan jag inte få annat än en gratis kopp kaffe. På den tiden hinner jag inom Tyskland erövra Brasilien. Inte bara i fotboll. Då får jag hur mycket kaffe jag vill. Det finns inget som jag hatar så mycket som SJ. Förutom dessa så kallade lustigkurrar som säger prosit efter att jag har sagt Achtung. Nu ska jag prata med publiken.
Vad jobbar du med? Gör något inom dig! Vet du inte vad du jobbar med? Undersköterska. Undersköterska! Mycket hedervärt yrke. Det behövs kriget. Vad arbetar du med? Projektledare! Vad är dina arbetsuppgifter? Sitta på kontor. Och vad åstadkommer du som är bra för nationen? Vet inte. Har vi några renrasiga i publiken? Var kommer du ifrån? Trelleborg. Mycket vad du sa. Human, vad ska du rösta på i valet? Center. Bra. Gamla bundeförbundet. Jag har många kompisar. Är det någon som har hund? Vad är det för oss? Tibetansk. Spanjan. Spanjan. Det låter som rasblandning. Är det rasblandning? Helt äkta. Äkta. Vad ska du rösta på? Jag hänvisar till valhemligheter. Valhemligheter! Lycka till med den! När jag har tagit makten.